IFK Play presenteras av Altén & Company, Sparbanken Skåne, Infab Kommunikation. Ja, då har jag fått med mig Emil Frenöfors som har gjort en väldigt fin match. En kaptensbindel eller en liten ispåse där. Du fick där en smäll där de sista, var det 10 minuter kvar eller någonting. Vad var det som hände egentligen? Ja, jag fick mig en liten smäll. Man är inte van som när man spelar på kanten att man får smällar. Så jag tror inte den är så himla farlig. Ja, vad skönt det. Du fick ta mycket ansvar från din kant. Du har kanske varit lite ensam där innan, men nu får du en del bollar att jobba med. Om inte annat så drar du dig in i banan. Är det 4 stycken baljor du tar från egentligen en vänsternig position? Är det något du har tränat speciellt på eller är det, var kommer det här ifrån? Vi har ju sett det förr i och för sig. Men... Ja, men det har vi försökt få in mer i år i spelet. Få in mig mer, mer inåt i banan. Och nu har det funkat bra. Så vi får väl köra vidare på det. Du tog till och med lite om avslut när handen var uppe och de här frikasten. Är det meningen? Är det du som hoppar högst och ska göra dem där? Nej, det är väl ingenting som är avtalat så. Men jag kände väl att jag hade dan. Så då vill jag ändå se om jag har dan ända ut. Nej, men jag fick feeling så kände jag att jag skulle köra. Det är de här skotten då som kommer in. Är det för att det har varit för lite utspel och ta kanterna som ni har försökt få med dig i spelet på det sättet? Eller vad är anledningen till att ni börjat så här? Jag vet inte. Man vill väl alltid utveckla spelet skulle jag säga. Man vill alltid få med alla i laget så att alla kan bidra. Och så blir det väl svårt när man står som tvåa när jag både kan komma runt och stå brett att de inte riktigt vet hur de ska stå. Om jag inte kommer runt då kan ju han gå igenom. Om jag kommer runt så förhoppningsvis får jag ett hyfsat läge. Så är det bara att vi ska få mera val i spelet tror jag. Lyckosamt idag såklart. Publik, det är 4,500 på läktaren idag. Det här har ni längtat efter vet jag. Hur är känslan att springa in idag? Nej, det var bra. Det var som man sprang in på en stor fest. Vår åttonde spelare gör ett extremt bra jobb. Vi säger stort tack till alla som kommer idag. För ni är guld värda. Ja, det är härligt. Det är så här ska vara nu framöver också. Och det är ju underbart att höra och se, eller hur? Ja, jag hoppas på det. Vi hoppas också att vi kan ge så kul handboll som det bara går. Så hoppas vi att vi ses mot Hallby nästa gång. Du, tusen tack och lycka till framöver. Vi tar halv boxarna. Det får vi hoppas. Tack. IFK Play presenterades av Altén & Company, Sparbanken Skåne, Infab Kommunikation.